Ja du Lukas, vi summerar 14 matcher har ni spelat vår säsongen. Nu har det varit ett par veckors uppehåll, ledighet och hur går din analys av vår säsongen? Att vi sakta men säkert har blivit bättre på det vi vill göra. Och också förtjänat de poängen vi tagit genom att vara oss själva sanna. Mm. Tittar vi föregående säsong, 9 poäng skrapade de ihop på vår säsongen. Nu är det 22 poäng. Vad är det som är skillnaden från förra året när du inte tränade till i år? Vad vill du säga? Det kan inte jag uttala mig om med tanke på att jag inte var här. Jag kan bara jämföra med den veckan som nyss har varit och vi kollar liksom kortare än så. Så att vi försöker vara bättre än vad vi var förra veckan och hittills har vi haft en bra ratio på veckor där vi har blivit lite bättre. Vad är det du har gått in och sått för frön i den här säsongens trupp? Tillsammans egentligen med alla spelarna och ledarna så har vi sett till att vi ska se till att träna varann. Att en bra offensiv ska träna en defensiv och att bli lite bättre omvänt i varenda sak vi gör. Så att vi ser till att visa kärlek för varann genom att verkligen tackla varann och verkligen jaga livet ur varann så att vi blir ständigt bättre de här dagarna och veckorna som går. Mm. Vad är det, 22 poäng som sagt var har ni ju spelat in under vårsäsongen. Vad är du mest nöjd med ert spel under den här vårsäsongen? Det är hastigheten i vårt försvarsspel och hur snabbt vi tar oss till nästa aktion och även hur ofta och bra vi går in i duellspelet. Det tycker jag är beundransvärt att ett så pass ungt lag kan spela så pass vuxet. Mm. Vad är det för spelfilosofi ni har haft under de här 14? För ni har ju gjort 22 mål på 14 matcher. Vad vill du sätta för stämpel för din spelfilosofi? Ja, alltså stämplar. Det är nog bättre om folk utifrån sätter det vi vill göra och spela bollen framåt. Och spela den in i den här sista porten som han är. Och att vinna tillbaka den så fort som möjligt. Så att... Jag vet inte vad etiketten på det skulle kunna vara, men någonstans spela efter spelets idé. Göra mål och ta tillbaka bollen så fort som möjligt. Vad är det för, nu har ni ju, det är ju nästan en helt ny trupp, det är ju inte alls många spelare sedan föregående säsong. Vad är det för typ av spelare du sökte när du tackade ja till den här tränarrollen? Spelare som jag kände väl. Nästan till alla rekryteringar som gjordes av Marcus och Stefan var spelare som jag hade haft att göra med tidigare och jag visste att de bar på en vilja att bli bättre varje dag, inte bara att veckan skulle gå och matchen skulle komma, utan måndagen och tisdagen och torsdagen och fredagen är lika viktiga som den här matchen. För gör man inte dem bra så blir det inte bra i slutändan heller. Så att det, och rent spelmässigt så spelar det med en kvickhet. Du har varit här uppe i Norro tidigare, jag tänker på IK Frej. Om du blickar tillbaka på den tiden där, vad är det för den största skillnaden jämfört beroende på serierna? Men vad är den största skillnaden mellan TBFK och IK Frej som du ser det? När du var där? Det är så länge sedan. Mycket vatten har runnit under broarna. Jag vet inte om det är en rättvis jämförelse heller. Precis som du säger, serietillhörigheten är annorlunda och det är superettan kontra ettan. Det jag tittar på är snarare liksom likheter. Och att det är två föreningar som drivs med mycket kärlek av väldigt få personer som lägger ner ett jättejobb. Mm. Kortfattat, transferfönstret är ju öppet nu. Ni blev av med, säger jag, eran absolut bästa spelare till utlandet. Vad har du i rockarmen? Vad har du för S i rockarmen för att kanske möjligtvis ersätta, inte fullt 100%, men finns det någonting som du kikar på där ute? Vi tittar alltid efter spelare av god kvalitet. Men precis som Zinedine är en spelare som bär på en kvalitet med de både fysiska egenskaperna han äger och även spelmässiga så tror jag att vi letar efter bra spelare. Och ibland så finns lösningen i truppen och ibland så finns lösningen utanför truppen. Men det ska sägas att det är häftigt att den här verksamheten och Etta Norra kan producera fram, ska man väl inte säga, men kan fostra en spelare som kan gå till en topp 5-liga i Europa. Och det är historiskt, det är något som inte har gjorts tidigare i Täby, vilket är häftigt.
Vad är du minst nöjd med? Vad är det ni filar på just inför höstens alla matcher där nu? Vad är det ni filar på inför dem? Få mer betalt av alla ingångar in i straffområdet som vi har haft. Vi har, som du säger, 22 poäng. Som tränare så vill man alltid ha några till. Och visst, det finns matcher där vi kanske har kommit undan med poäng. Men jag tycker att det finns fler där liksom vågskålen har tippat mot vår nackdel snarare än vår fördel. Så att få lite mer betalt. Motala är det som väntar imorgon. Vad vill du se av dina grabbar ute på planen då? En hastighet, en hängivenhet och en jäkla vilja att duellera. De som tittar på den antingen via streaming eller kommer hit till Tibblevallen, vad får de se under höstens alla matcher? Jag hoppas att vi fortsätter öppna matchbilden så att det blir en underhållande fartfull fotboll så att man kan komma hit och känna igen sig. Okej, nu är det Täby som spelar, det blir fart, det blir höga smällar och förhoppningsvis lite fyrverkerierna runt motståndarmål. Jag önskar dig lycka till. Snälla.